Jesus Christ! Oh! Oh, ovo je ta baš samo mobile, ne? Oh, ne igra. Ha? Dijete, skoki! Farbu je red. Ska jag stänga av, eller? Uy, vad det märker man. Hur stark är till 10? Jag hoppas att vi ser fisken. I say good, I say good. Den där pissungen är stark, för fan. Pissungen är stark. Farbu, jag ser på repet hur den bara drar, för fan. Aha, yes. Keep it up, jag slänger GoPro in om det är en. Om det är en. Perfekta låten, perfekt. Bit. Toma. Dra!
Oh my god, think of the word in that burken. Shit. Yes! Holy fuck! What the Holy fuck! What is that?